Hallå, halli, hallå! Hejsan svejsan och välkomna till den livestreamade sändningen av Imagine i Västmanland. Jag heter Jonas Örn, för er som inte träffat mig. Ni får väl heja på varandra i soffan eller hur ni gör. Och jag kommer vara er guide eller kom fram och säg eller så idag och imorgon. För vi har nämligen två deltävlingar och här är den första. Vad är Imagine? Bara så att alla är med på banan. Imagine är alltså en musiktävling för deltagare mellan 13 till 21 år. Detta är ett nationellt projekt som finns i 11 regioner i Sverige. Men det är också ett del av paraplyprojekt internationellt och det finns då i över 10 länder. Skriv ner siffrorna för det blir prov på det i slutet. Jag skojade. Vad kommer hända idag då? Jo, idag kommer 9 artister få stå på scen, fast de har redan stått på scen. Jag kommer till det sen. 9 artister kommer i alla fall få presentera sig och sitt musicerande. Och imorgon så kommer 7 stycken göra det. Och sen imorgon kväll så kommer en jury välja ut 8 stycken av dessa som går vidare till en regionsfinal den 10 april. Mycket info, jag förstår. Ni bara häng med. Ja, eftersom det är nu som det är med corona och ja, ni kan det där vid det här laget, så har vi fått gjort det lite annorlunda än från tidigare år. Så under hela dagen idag så har då artister fått kommit in här. De har liksom suttit här och spelat och dragit dragspel och klinkat på piano och sjungit och så. Och så har vi spelat in det som om det vore live. De har fått en chans på sig. Och så just nu, så kommer vi sända det ut till er och på en skärm som vi har här uppe. Den ser inte ni, men ni ser ju på er skärm. Så det blir typ live. Men det här som händer just nu, det är live. Och hur kan ni vara säkra på det då? Ja, jag tänkte på det. Så jag har tagit med mig en fluga. Så när jag har fluga i bild, då är det live. När inte jag har fluga i bild, då har det nyss hänt. Men det är typ live. Ni fattar? Ja, smart är jag. Och vi har en jury. Det är inte jag som ska bestämma och inte ni som ska bestämma. Utan vi är en jury som kommer bestämma vilka som går vidare och sådär. Vi kommer prata om det sen också. Men vi kan väl få ett otroligt jubel från juryn. Kan inte ni skrika allt ni kan i konserthuset? Oj. Och det är en person som låter så mycket om ni ens hörde det där. Juryn kommer jag prata med sen som sagt. Vi är i konserthuset. Jag kan säga att det är väldigt stort när det är tomt. Men det har varit fullt av kärlek och värme idag. Nu ska jag sluta stå här och babbla. Och jag tycker vi kör igång. Är ni redo? Är ni redo där hemma? Ja, hoppas ni är det. För nu är det med mitt nöje dags att presentera vår första akt. Med ett piano och 4 händer ger vi scenen till Made in China. Thank you.
Hej, jag heter Chelsea och min spelkompis heter Tanja. Fråga inte om vi är tvillingar, det är vi inte. Men vi är bästa kompisar och båda kommer från Kina. Och för första gången vi ses så älskade båda musik och spelade piano och andra instrument. Det finns en jättekänd melodi i Sverige som kallas för Kalle Johansson. Så nu ska vi spela olika roliga variationer av den. Karaktären Karlsson på taket inspirerade en rysk kompositör, och nu ska vi nämligen spela en stycke av honom som heter Karlsson. Thank you.
Hur kändes det där? Superkul. Ja, det var det. Alltså, ni känns ju världsvana. Brukar ni gigga mycket tillsammans? Ja, alltså, vi brukar alltid vara tillsammans och sådär, spela varenda vecka. Så. Varenda vecka till och med? Ja. Mm. För ni är bästa kompisar, sa ni. Ja. Hur länge har ni känt varandra? Fyra år kanske. Ja, 3 till 4. Ja. Möttes ni vid en pianoflygare eller vart? Ja, typ. Vi, alltså, ja, musik. Ja, ja, exakt. Hos Irina. Alla känner Irina. Ja. Vad är det som gör er till bästa kompisar, tror ni? Vi gillar väl mycket som är samma, likadant. Exakt, och vi båda älskar musik. Så. Ja. Är det så här, samma artister ni där också? Och... Nej, kanske inte på det sättet, men... Vem har bäst musiksmak av er? Hon. Är det så? Ja. Ni verkar ju världsvana. Och nu är vi i konserthuset. Tyvärr lite tomt idag, men vi har många där hemma som kollar. Vad vore drömgigget att spela? Har ni något sånt? Kanske inte direkt någon plats, men någonting jättestort. Exakt, liksom tävla till något annat land. Och, ja. Sydneys konserthus till exempel. Mm, exakt. Den är liksom... Det vore mäktigt. Jag har frågat några andra vilka, om de skulle vara Disney-karaktärer, vilka de skulle vara. Vilka Disney-karaktärer skulle ni vara, tror ni? Tingeling. Tingeling. Båda två? Ja. Tingeling och Tingeling. Ja. Ja. Då tackar vi Tingeling och Tingeling, eller Made in China som också kallas för. Och så går vi tillbaka till mig. Tillbaka till dig, Jonas. Tack, Jonas. Tack för den bollen. Hörrni, vad har Malena Ernman, Lale, The Cardigans och Tusse gemensamt, tror ni? Mm. Ja, det är inte det första man tror att alla har namn som är lätt att stava fel på. Utan det är att alla de artisterna har faktiskt varit med i Imagine, eller Musik Direkt som det hette förut. Men okej, okay, det är en musiktävling, men det är inte främst en musiktävling det här. Det här är ett målet med Imagine. Det är att främja och coacha barn och ungas musikintresse och deras egna personliga utveckling. Att få stå på en stor, fet, professionell scen med bra ljud, bra ljus. Och juryn skickar notes med coachning till dem. De möter pedagoger under hela dagen. De är här. Ja, det är det som är grejen med Imagine. Och att få möta en publik. Tyvärr gör vi inte riktigt det idag. Men ni där hemma, ni har faktiskt chansen att kunna chatta. Jag vet att de här artisterna nu sitter säkert hemma och kollar på det. Så skriv i chatten, skicka ett hejarop, skicka ett tjofadrittan, skicka en tumme upp, en smile och flamenco tjej, flamenco tjej, flamenco tjej. Så vet jag att de kommer bli glada. Jag kommer i alla fall bli glad. Och jag kommer hålla koll på er på chatten. Så ingen sån dumheter, var bara kärleksfulla och snälla. Skriv ett hej till mig i alla fall. Ja, det tycker jag. Men vi ska fortsätta kvällen. Det är dags för mig att presentera nästa akt. Till vardags så kanske man känner igen dem som Nina och David. Men ikväll och idag och för oss så kallar de sig för Compass Broken. På stan idag. Det känns som att det var en evighet sen. Och du ser bättre ut nu än när du var med mig. Jag sa till dig jag saknar dig. Jag menar det, jag älskar dig. Jag höll dig för sista gången och gick hem. En skön melodi, perfekt harmoni. Hur kunde det slås i spillror?
nu står vi här med våra besvär. Det gör så ont med jag var. Du sa åt mig stick, vi är ingenting. Men jag förstår inte vad jag gör. Förstörd melodi, förvrängd harmoni. Jag hoppas att du blir lycklig nu. Jag såg dig på bussen hem. Jag kunde inte sluta stirra på dig. Du tittar inte ens på mig. Att någon ny, du älskar henne mer än mig, vill hålla dig för sista gången innan du går hem. En skön melodi, perfekt harmoni. Hur kunde det slås i spiller då? Och nu står vi här med våra besvär. Det är så ont men jag bör. Jag sa åt dig stick, vi är ingenting. Men du förstår inte vad du gjort. Förstörd melodi, förvrängd harmoni. Jag hoppas att du blir lycklig. Melodi, perfekt harmoni. Hur kunde det slås i spiller då? Och nu står vi här med våra besvär. Det gör så ont men jag är van. Jag sa åt dig stick, vi är ingenting. Men jag förstår inte vad du förstörd melodi, förvrängd harmoni. Jag hoppas att du blir lycklig nu. Jag hoppas att du blir lycklig nu. Jag hoppas, men är du lycklig? Oj, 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 oj. Grymt jobbat. Tackar. Jag måste fråga, vad var det för låt vi hörde? Jag känner inte igen den. Jo, men det är faktiskt en egen skriven låt som jag själv har skrivit då. Lycklig nu heter den. Okej, gud. Hur kom den låten till? Nej, men det är ofta så att jag inte skriver så mycket musik för att skriva kramp. Det händer. Ja. Men ibland får man ett infall och den här gången kände jag att jag ville skriva någonting som handlar om önsketänkande, brustna hjärtan och... Ja, vad var det mer jag tänkte på? Det var något mer fint. Men det, något fint var det i alla fall. Ja. Tack. Ni har varit med förut båda två, eller hur? Alltså, jag har varit med två tidigare. Och David skulle vara med förra året. Så. Men så var det ju jobb i vägen för att tävlingen blev flyttad. Och då blev det inget bra, så då fick jag tävla själv. Men nu är ni här tillsammans i alla fall. Men Compass Broken, är det ett band som har funnits länge eller? Nej, alltså det var faktiskt jag som ringde till David och bara, men du snälla, vi måste heta någonting med Compass för det var coolt.
Och sen så satt vi och pratade om det och sen var det compass broken. För att det är lite så här, det betyder att ja men compass broken, att vi är lite så här, vi är lite lost och så. Det är... Vad finns det att säga? Jag tänkte, här har vi en duo. Och jag ska ge er tre snabba på klassiska duo. Så får ni svara samtidigt vad ni skulle föredra av de här duosarna. Oj. Spännande. Är ni redo? Mm. Okej, okay, första. Roxette eller Simon & Garfunkel? Roxette. Oh, det beror på vilket mood jag är på dagen. Men just idag skulle jag säga Simon & Garfunkel. Okej, okay, bra. Har vi bredden här igen? Okej, okay, nästa. Icona Pop eller First Aid Kit? Icona Pop. Icona Pop. Okej, okay. Och här är den svåraste. Ketchup och senap eller Boston gurka och rostad lök? Ketchup och senap. Ja, jag får svara samma där utan tvekan faktiskt. Ja, ja men bra. Då ser vi. Vi har gemensamma nämnare och så har vi bredden er. Tack så jättemycket att ni var här idag. Och vet du vad vi ska göra nu? Ingen aning. Nej, vi ska tillbaka till mig ikväll. Tillbaka till dig Jonas. Ja, hej Jonas från tidigare idag. Vad kul. Och om ni som sagt är förvirrade, utan fluga tidigare idag, med fluga exakt just nu. Och hur kan jag bevisa det då? Jo, chatten som ni är med på. Jag hejar till Henrik. Tjena Henrik. Vi har Shofadrittan från 345 Ver. Mysigt namn. Jag gillar det. Hej, hej Thomas. Gumru är med oss. Julia är med oss. Härligt att ni är med oss. Nu vänder jag chatten igång. Frågan som är så himla svår att svara på. Är det ketchup och senap? Eller bostongurka och rostad lök? Ja, skriv om det i chatten om ni vågar. Vi ska gå vidare. Nu är det dags för nästa akt. Nästa akt bjuder på egna låtar med gitarr och röst. Han heter Darian Mather. Den första låten, eller hej, jag heter Darian. Och den första låten jag hade tänkt spela som jag har skrivit är The Shades of the Lights We Left. By a promise I was sure.
love to find. I can't get over the shades of the lights we left. Dreams I need to forget. I keep coming closer to lean where I don't belong, to believe in words that are gone. You never came by, and you found the way to live in the colors we shared and implied. And I still live in the shades of the lights we left by our side. Am I too blind? Too blind to see. Too blind to Den här låten har inte riktigt något namn, men jag tycker om den, så jag tänkte jag skulle spela den. Och den handlar då att om man, när man är lite ledsen eller inte mår bra under en period och sen inte riktigt berättar det för någon, eller delar med sig, eller försöker få hjälp. Living in silence, not in the words you speak. Grieving your choices, no serenity in the weak. Lights in a distance, heart for you to reach. No courage in your conscience to gain peace. Though people pass by, you can forgive what you do.
stains all so sudden. Oh, darkened by hours in this cycle of sadness. People keep believing in the words you speak. Imagine how we figures all alone with how you feel. Loving yourself seems to be real. Though people pass by, you can't forgive what you do. Every new day bright, you won't believe that the sun is shining. Tack så mycket. Oh, hur kändes det? Det kändes bra. Ja, vilken otroligt vacker röst du har. Tack så jättemycket. Brukar du få höra det ofta? Ja, ibland. Ja, jag kan tänka mig det. Men du skriver din egen musik, va? Ja, och precis. Ja. Vad är det som inspirerar dig till att skriva? Oj, vad som inspirerar till att skriva? Alltså mest att jag tycker att det är kul, egentligen. Och att jag tycker det är roligt att själv liksom göra min egen version av musik och liksom lägga en del av mig själv i musik på något sätt. Mm. Vad är viktigast tycker du? Är det texten eller musiken? Oj, alltså utan musik så är det ju liksom inte musik egentligen. Men texten är då, jag upplever texten som oerhört viktig i alla fall. Och jag lägger mycket tid på texten och är väldigt petig med min egna text ofta. Men jag vet inte, alltså de är väl ungefär lika viktiga skulle jag säga. Om jag som gammal gubbe här jämför med dig i alla fall skulle känna så här, men jag vill ju också skriva text och musik. Har du några bra tips till någon som vill börja? Oj, alltså det jag brukar höra mycket, det är att man ska så här, skriva så många låtar som möjligt. Ja. Och skriva så mycket som möjligt man kan på kort tid liksom. För att då bli bättre på att skriva. Jag vet inte, själv har jag inte upplevt det så. Jag tycker det är mycket enklare att börja med en låt och sen liksom jobba på den över några månader och sen kan man komma med nya idéer och fortsätta så. Men det är alltid bra att, jag skulle säga att det är bra att skriva mycket. Musikaliskt, alltså det beror ju på om man spelat instrument innan eller så. Men text kan vara bra att öva på, till exempel. Vilka bra tips, ska jag ta med mig hem. Mm. Jag tänkte göra en liten snabb, så här, tre snabba. Ja. Så får du svara vad du väljer av de här två olika. Ja. Är du redo? Mm. Bob Dylan eller Bob Marley? Bob Dylan. Okej. Okay. Bruce Springsteen eller de tre bockarna Bruse? Bruce Springsteen. Mm. Bandet ABBA eller Sillen ABBA? Oj. Bandet ABBA. Ja, det är svårslaget. Ja. Ja. Tack så jättemycket Darin att tack du var här. Tack för din komma. Musik. Ja, vi är de som ska tacka. Och Jonas, nu är det dags för dig att ta över den här sändningen. Got your back Jonas. Vilket team. Det är som att vi går i samma skor. Ni har ju varit med där i chatten. Jag blev inspirerad här. Kom en filosofisk fråga på ketchup, senap versus Boston, gurka och rostad lök. Då. Får man välja rostad lök och senap? I don't know. Får man det? Kanske på tisdagar. Julia skriver att hon väljer föredrar sriracha mayo.
ja, ska vi välja så föredrar jag det också. Men sånt här kan ni göra i chatten. Ställ frågor. Ställ gärna frågor om Imagine, om konserthuset, om musik i allmänhet eller livet i allmänhet. Så ska jag göra allt för att svara på era frågor. Ingen fråga är för liten eller stor för Jonas Sörn. Det är mitt motto. Men nu... jag tycker jag är kul i alla fall. Det är det enda viktiga. Nu kommer... någonting helt annat. Någonting som jag blev riktigt imponerad av. Jag ger er 2 flyglar och 8 händer i form av pianodrag. Det var första stycket av de 3 vi kommer spela idag. Och som ni kanske märker så är vi 8 stycken händer på 2 stycken pianon. Och det är faktiskt ganska... Det finns inte så många kompositörer som skriver stycken för just 8 händer på 2 pianon. Utan att det är mycket vanligare än till exempel 4 händer på 2 pianon. Men det stycke vi ska spela nu är skriven av en rysk kompositör och lärare som... Han brinner väldigt mycket för det här med pianoensemble och flera som spelar piano samtidigt. Och då har jag skrivit ett och annat stycke för just 8 händer på 2 stycken pianon. Och det är ett sånt vi ska spela nu. Och det stycket heter Den gröna droskan. Thank you.
Det var då det andra stycket av vårt bidrag. Nu har vi landat på det tredje och sista stycket. Det är ett stycke vid namn Sabeldans, skrivet av kompositören Khatachurian. Han är en armensk kompositör och skrev detta stycke under 1942, vilket var under andra världskriget. Detta stycket ska representera kraften och moralen man spelar innan man går ut i krig. Så hur kändes det där? Det kändes bra. Ja, det tycker jag ändå. Det måste vara asvårt att spela två flyglar samtidigt med åtta händer. Ja, det är en utmaning. Det är alla på samma instrument. Jo, precis. Så det är mycket att dela på. Ja, det krävs lite samarbete. Ja, börjar ni bråka om vem som ska få spela vad? Nej då, det är nej. Det gör ni inte? Nej. Hur kommer det sig att ni började spela piano ihop? Ja, vi spelar alla för samma lärare. Ah. Och det var hon som inspirerade oss i början att spela tillsammans. Precis. Har ni några förebilder inom dubbelpianoorkestrar eller ensembler? Finns det några ens? Nej, inte riktigt. Inte så där på det sättet som att liksom finns kända personer som spelar just på det sättet. Inte vad jag vet i alla fall. Det är väldigt sällsynt faktiskt. Mm. Ja, jag har i alla fall aldrig sett det. Mm. Asbra. Mm. Som sagt, samarbete måste ju vara A och O. Hur är ni bra på samarbete annars? Är det liksom här disciplinen kommer? Alltså... Ja, det funkar väl ändå tycker jag, eller? Om det inte går bra då får man liksom plugga i ungefär hur det ska låta.
Men annars känner vi att samarbetet till de här stycken gick ganska bra faktiskt. Vi fick in allting i alla fall. Ja, det lät relativt bra. Fantastiskt. Den sista låten känner man ju igen. Alltså. Mm. Är det en av dubbelpianohitsen? Ja, det är en av de kändaste. Skulle du kunna säga det? Den är ganska känd. Ja. Jag funderar, om ni skulle vara Disney-karaktärer, vilka Disney-karaktärer skulle ni vara? Oj, den var svår. Ja, om Pianodrag annars då skulle vara en Disney-film. En Disney-film? Ja, Disney-film. Kanske... Den här var svår. Den var svår. För det är väldigt helhet? Stor variation mellan de stycken vi nu framförde. Men... Stor variation. Det är dramatik, det är vackra, ja. Det är stora, det är lilla. Är det Lejonkungen? Ja, det är Lejonkungen. Lejonkungen. Ja, det är klassiker. Det är Lejonkungen. Funkar alltid. Ja, absolut. Jättebra jobbat. Tack så mycket, Pianodrag. Och nu går vi tillbaka till mig. Ja, nu är vi tillbaka till mig. Vad härliga ni är i chatten. Ni hejar på nära och kära och vissa. De hejar på band som inte ser med. Det är ju jättepositivt. Folk frågar när Leo kommer upp på scenen. Ja, han kommer när han kommer. Och så har vi fått en fråga om musik här från Varbeb. Väldigt bra fråga. Är det värt att skaffa trumpet eller kommer det låta för mycket hemma? Och svaret är ja. Det är värt att skaffa trumpet och ja, det kommer låta för mycket hemma. Det här är som sagt en musiktävling, men inte primärt, men ändå också. Och för att reda ut det här, vad juryn egentligen sysslar med, så jag har tagit hit juryns ordförande, Fanny Wistrand. Oj, oj, oj. Woo! Applåder. Tja. Hallå, hej Jonas. Tjena Fanny. Hur är det att ha konserthuset för sig själv? Eller har ni fyra här? Ja, vi har ju juryn på plats, men det är ju också härligt att få vara tillbaka här i Västerås konserthus. Mm. Det är en härlig plats. Ja. Men du, juryn, vad gör de egentligen? Ja, juryn, vi har ju lite kriterier som vi tittar på när vi bedömer. Jag tänkte läsa upp dem lite kort. Mm. Är fluga en av dem? Ja, nej. Det är faktiskt inte det. Men du är väldigt stilig i din fluga, tycker jag, eller hur? Lägg av. Fyra kriterier har vi och det vi tittar på är för det första musikalisk kvalitet. Det handlar alltså om komposition och liksom musikaliskt groove kanske eller improvisation eller liknande tekniska saker. Sen kollar vi också på framträdande och kommunikation. Har man lugn på scenen? Vad är det för karisma? Hur pratar man när man är på scen och hur känns energin när du framför ditt nummer? Mm. Originalitet är också ett kriterie vi tittar på. Har man skrivit låten själv? Eller är det en cover? Vad är det för typ av tolkning? Det tittar vi också på. Och sen sista punkten är förberedelser. Har man stämt instrumentet? Eller är man redo att köra igång när det är dags? Mm. Lite sådana saker tittar vi på. Och jag vet att vi i juryn kanske har lite olika ingångar i det här. Så vi tittar från olika håll. Liksom, hur säkert, för du är ordförande, du är ordpartisk. Ja. Så din roll är också lite så att se till att inte deras personliga smak lyser igenom för mycket. Liksom har man en riktig country-nörd där så kommer den kanske, ja det var blues-spel, ja det är bra grejer. Ja, nej, men det är där vi sätter oss efteråt när vi har tittat igenom alla numren och framträdanden, så sätter vi oss och diskuterar efteråt. Mm. Och då tror jag det visar sig hur det ligger till. Ja, och man kan inte smörja in sig bara med en fluga alltså. Nej, vi tittar lite bredare än så. Mm. Ja. Rackarns potatissallad. Tack så mycket Fanny. Du får sätta dig och göra ditt jobb som du gör svinbra. Och juryn, ni gör er grej också. De gör tummen upp här ute. Ja, jag ser dem knappt. Tack så mycket Fanny. Ja, vi ses. Vi ses. Hej då, lycka till. Tack. Hörrni, vi fortsätter den här sändningen. Det är dags för nästa talang. Ensam på scen, men med ett riktigt dragspel. Gumru. Hej, mitt namn är Gumru och jag är en glad, ambitiös 15-årig tjej.
Jag är född och uppvuxen i Västerås. Och så är jag en musikalisk tjej som har spelat både piano och dragspel i nästan hela mitt liv. Musik är en del av mitt liv och jag hoppas verkligen att jag kommer jobba med det i framtiden. Kanske kommer jag bli en kompositör, musiker eller musiklärare. Tack så jättemycket för att jag fick komma hit och visa mina musikaliska egenskaper. Och nu så kommer jag framföra ett stycke som är tresatsig som heter Humanistisk sonata. Tack. Thank you.
Hej. Hej. Gud, bra. Sjukt bra. Tack. Vad hette det här stycket? Humanistisk sonata. Okej. Okay. Det måste ha tagit evigheter att lära sig. Hur länge övar man på en sån här? Dagligen. Man måste öva dagligen. Ja. Och hur många dagar pratar vi? År? Ja, kanske. Ja. Nej, men några månader. För det måste landa också. Ja. Ja, det känns som du hade det liksom i kroppen. Tack. Ja. På tal om kroppen, jag måste ju fråga det här. Du har inte brytit handen, hoppas jag. Nej, det har jag inte. Det är så här, en handske för att hjälpa att förflytta handen när man kör bas. Aha. För att den här remen som är här på sidan, den ska vara väldigt tajt så att handen knappt kan röra sig. Mm. Och den här handsken hjälper till att röra, alltså så här, så att man kan förflytta handen väldigt snabbt. Om man har långa avstånd mellan tonerna. Ja, smidigt. Du är också med i en grupp här idag. Precis. Vad är den stora skillnaden, tycker du, att spela i ensemble och spela själv? I ensemble är det väldigt mycket samarbete. Man måste lyssna på varandra och hjälpas åt. Här är det väldigt eget ansvar. Här måste man... Alltså jag skulle säga att det är lättare med solo. För då kan man liksom anpassa sig själv och lyssna fram sig själv. Här måste man, på ensemble, så måste man lyssna väldigt mycket, samarbeta och hjälpas åt. Har du några dragspelsidoler? Jag känner bara till en, och det är Roland någonting. Någon gammal gubbe som spelar dragspel. Ja, precis. Jag har väldigt många, jag lyssnar på väldigt många, men jag kan faktiskt inte välja. Det finns olika som har olika stilar, så det är svårt att välja mellan dem. Mm. Vad ska du säga är din stil? Vad gillar du? Dragspel? Jag gillar faktiskt pop mer, alltså så här, lite, som har lite fart. Ja. Gillar du Detektivbyrån, på tal om det? Nu blev det väldigt internt. Det är elektronisk pop med dragspel. Ja, det kan man säga. Du behöver inte säga att de är bra. Nej, jo, de är bra. Ja. Du, får jag ta tre snabba frågor med dig? Absolut. Så får du säga antingen eller vad du tycker är roligast eller bäst. Absolut. Mm. Kommer först här. Klassisk musik eller popmusik? Mm. Svårt val. Fast jag tror faktiskt klassisk, för den har mer grund. Mm. Så jag är väldigt klassisk. Klassfest eller klassskillnad? Klassfest. Ja, jag tycker. Bra svar. Jag försöker vara opartisk här. Men... Okej, tredje frågan. Den absolut svåraste. Klassisk ketchup eller den utan socker? Klassiskt. Ja, klassiskt är bra. Precis. Och ja, du är en klass för sig, kan man säga. Tack så jättemycket att du var här idag, Gumru. Det var underbart. Väldigt bra. Men, oj. Nu. Ja, precis. Nu är det dags för mig igen att ta över det här rodret. Så tillbaka till mig. Oh, ja, just det. Förlåt, jag höll på att tappa bort. Bra att du påminner mig, Jonas. Vad kul att ni är med där i chatten. Tänk på håll god ton, liksom, så slipper vi... Ja, ni fattar. Vi har Magnus här uppe. Han håller ett vakande öga på er. Jag även känns som Västerås konserthus. Fick jättemånga härliga frågor här. Någon som frågar, är det där Jonas Örn? Ja, det är det. Och så folk som frågar om jag släpper musik, det här ska inte handla om mig. Och så kommer en fråga, vad har Jonas för favoritinstrument? Ja, det kan jag svara på, näsflöjt. Men nu ska det inte handla om mig. Mycket härligheter, filosofiska frågor som det är för djupt att gå in på, om flingor skulle hamna på eller i skålen. Ni som är med, ni fattar. Ja, fortsätt skriva härliga saker till varandra. Heja de som är med. Och fortsätt skicka frågor, och ska försöka svara på dem om jag kan. Det är många som tycker att mitt dragspel var en bra pann, men det handlar inte om mig. Men har ni en bra ordvits, så skicka gärna den. Det uppskattar jag alltid. Men som sagt, det här handlar inte om mig. Mig, Jonas Örn. Nå mig bäst på Swish. Utan det här handlar om våra begåvade ungdomar, och vi ska gå vidare i programmet. Ni såg henne tidigare i Compass Broken, men ja, nu kör hon själv, Nina S. Hej, jag ska börja med att sjunga en låt som heter Hey I'm Here, som jag själv har skrivit. Doesn't see the
tears in my eyes. You ask me to stay over. You call me when I just left. You ask me if I need your help. You call me when you need to hear my voice. And when I'm answering your call, you say, baby, I love you. Hey, I'm here. Hey, can you see me? Hey, are you blind? Or just don't see the tears in my eyes? Dark and bright side, but you don't see the brightness. I wonder why you're looking at me like that. You always do. And when I talk to you, you say you love me, but I know that's not true. See the tears in my eyes. You just see my face and not know who I really am. You just look for what you want and not me. I just wanna breathe. I just wanna breathe. Hey, I'm here. Hey, can you see me? Hey, are you blind? Or just don't see the tears in my eyes? Hey, I'm here. Hey, can you see me? Och nu ska jag sjunga min andra låt som heter No One Can Stop the Rain From Falling. Together on 2nd Street, holding hands and walking. It seemed so bittersweet, and we just keep on talking. You're looking into my eyes. Listen to everything I have to tell, and all my worries just dies, like if it was a spell. But no one can stop the rain from falling. Why do I even keep on crawling? You are just walking away while my color's turning gray. But no one can stop the rain from falling. Why do I even keep on crawling? Do you know what I deserve? Just watch and observe. The rain falls down, but I don't care. I'm wearing my crown. This is my brightest nightmare.
Looking at myself in the mirror of water, seeing you with her. Why don't I even bother? It's all passing by like a blur. But no one can stop the rain from falling. Why do I even keep crawling? You are just walking away while my color's turning gray. But no one can stop the rain from falling. Why do I even keep on crawling? Do you know what I deserve? Just watch and observe. Stop the rain from falling. Why do I even keep on crawling? Do you know what I deserve? Just watch and observe. Bra jobbat, Nina. Shit, vilka bra låtar du har. Tack. Vad inspirerar dig till att skriva såna här låtar? Alltså ofta är att jag känner en viss sak vid tillfälle och då kan jag sitta och skriva. Den här till exempel, den skrev jag på en kväll. Alltihopa. Det bara kom? Ja, för att jag var typ sur och ledsen och då kände jag, nej, nu är livet orättvis och då skrev jag den här. Ja. Det är lite ironiskt nu i efterhand, men det är fortfarande att man hittar fortfarande vad det är man känner för man kommer ihåg det där. Liksom. Ja. Vad ska du säga att det finns något så här, genomgående tema i dina låtar? Alltså, jag skriver alltid sånt som jag själv känner. Som jag själv har gått igenom. Eller liksom, det är verkligen det här är jag. Mm. Det är liksom, jag står för det jag skriver. Alltså, så. Har du några förebilder när det kommer till just det? Typ, kanske, jag vet inte, Billie Eilish. Visserligen har vi ganska olika musikgenrer. Men hon är också väl så här, hon är ärlig. Hon är den hon är på scen. Hon är den hon är, liksom. Mm. Och det är viktigt, tycker du? Alltså ja, för att det är så mycket fake idag. Så nu är det så här, jag. Coolt. Vad skulle du vilja se dig, vart skulle du vilja se dig själv om 5 år? I Globen eller typ Mello. Det har varit en barndröm om Mello. Ja, okej. Okay, ja, om du är med i Mello, är det din egen låt? Är det Lasse Holm som skrivit den? Eller vem? Eller, ja. Är det en egen låt eller en skriven låt till just till dig? Jag skulle nog säga att jag skulle vilja ha den skriven fast ändå haft... Jag har fått vara med och bestämma, tror jag. Du och Billie Eilish skriver bidraget 20, ja. Blir det 26. Ja, men det låter bra. Det låter bra. Jag hör av mig till henne. Jag slår en signal sen. Ja. Om det är okej. Okay. Ja. Ja, men det låter bra. Du, om du skulle vara en Disney-karaktär, vilken Disney-karaktär skulle du vara då? Alltså Toker från Snövit, tror jag. Toker från Snövit? Oh. Ja. Men, alltså, varför jag har, då? Jag har liksom ett Toker-öra. Jag har alltid blivit kallad Toker för den här, så det är liksom det är den jag är. Ja. Som sagt, ärlig. Det kommer att vara två stolta Tokers här, tycker jag. Så. Ja. Vi står för det vi är. Tack så jättemycket, Nina, för att du fick du ville komma hit och vi får höra dina låtar. Och lycka till på Mello sen om 5 år. Och nu Jonas, nu tar du över rodret. Yes. I understand. Yes, hello, we are live. Hey, we are live. Jag pratar med Billie Eilish bara lite snabbt. Yes, of course. Yes, every artist today is between 13 and 21 år. Yes, they're very musical. Yes. Yeah, and you want to know, I can get you all the numbers. Yes, I will fix that, Billie. Bye. Hon la på. Hon ville fortsätta med livestreamen. Hello to you, Billie Eilish, from the other side of the ocean. Nu går vi rast vidare så Billie får kolla på nästa artist och akt. Det är en ung, välkammad person och en rackare på dragspel. Vi ger scenen till Edvard Irinason. Ja, hej allihopa. Jag heter Edvard och först ska jag berätta lite hur det kom till att jag började spela dragspel. Jag började spela dragspel när jag var typ 5-6 år, men innan det spelade jag även ett till instrument. Det var piano. När jag var typ 4 år så spelade jag piano.
För att min mamma ville gärna att jag skulle spela piano. Men efter några månader så kände jag att det inte var mitt instrument. Jag liksom kände inte för det. Och min mamma spelade även dragspel, så jag visste det. Och jag hade tjatat länge att kan jag inte få testa att spela dragspel? Kan jag inte få testa att spela dragspel? Och min mamma svarade alltid så här, men det är ett jättetungt instrument. Det är jättesvårt att lära sig. Det är jättedel. Men jag påstod att jag ville lära mig det. Och en dag så kom min mamma hem till mig med ett litet beige dragspel. Och direkt när jag testade så kände jag direkt att det var mitt instrument och att jag vill spela det. Och sen dess har jag spelat det. Och jag tycker det är jätteroligt. Och idag ska jag spela två stycken till er. Det första ska jag spela för att höja ert humör. Stycket heter till och med För humöret. Så att ni blir lite glada och för att lyssna mig. Och det andra stycket kommer bli ett lite så här drömskt stycke, så att det blir en liten drömstämning här i rummet. Ja, tack. Och nu ska jag spela en liten speciell låt. Den här låten är speciell för mig för att det här är en av mina favoritlåtar som jag någonsin spelat. Och det är en rysk låt. Och jag har en liten fråga till er. Har ni någonsin hört en rysk låt? Nej! Vad bra, då ska ni få höra den nu. För den här låten är väldigt känd i Ryssland. Och den handlar om en pojke som kallas Kalabejnik. Som springer runt och säljer saker. För han har en låda på magen. Så han har en massa saker han har typ byggt eller gjort. Så han springer runt och säljer. Så den här låten handlar om hur han springer runt och skriker till alla. Kom och kolla, kom och köp bästa grejerna i stan och så. Och ja, nu ska ni få höra det. Thank you.
Tack så jättemycket, Edvard. Hur känns det? Det känns väldigt bra och det är väldigt kul att få ha varit här. Ja, du har ju varit med två gånger nu. Ja. Ja. Vad är den stora skillnaden tycker du, att spela i ensemblen och själv? Alltså jag tycker i ensemblen så är det typ, man känner att man hänger ihop. Men när man spelar själv, jag känner för att spela själv mer. Men jag tycker det båda är väldigt roligt. Visst är det skönt att man alltid ljusar på en själv, eller hur? Du berättade ju att du började med musik väldigt tidigt. Ja. Vill du jobba med musik också sen i framtiden? Alltså jag tänker på det. Men ja. jag tror att musik kommer alltid vara en del av mitt liv. Men jag vill inte just jobba på heltid med musik. En hobby liksom. Ja. Men jag tror jag kommer alltid så komma ihåg om jag spelar dragspel och alltid komma ihåg att det är en stor del av mitt liv. Du nämnde också att du hade musikalisk mamma, hörde jag rätt? Ja, hon är min lärare också. Och lärare hon är väldigt också. Duktig. Okej, okay. Blir det så att ni börjar bråka om musik er emellan? Inte alltid, men ibland händer det. Men jag tror att det händer alla. Ja. Vem har bäst musiksmak, du eller din mamma? Min mamma. Det är så? Ja. Okej. Okay. Har du någon favoritartist när det kommer till musik? Alltså, det finns en rysk artist, han heter Yuri Shishkin. Han har alltid varit en idol för mig. Och min mamma såklart. Hon har också alltid varit en idol för mig. Jag har alltid varit med på hennes konserter sedan jag var jätteliten. Dragspel kommer med liksom, från födelsen för dig alltså? Okej. Och vad ser du själv om vi säger... Hur gammal är du nu? 13. 13? Och du är så duktig redan. Tack. Okej, om 13 år då? Då är du 26. Är du världens bästa dragspelare då tror du? Alltså jag tror att jag kommer aldrig bli världens bästa dragspelare. För jag tror att man kan alltid bli bättre. För det kommer alltid finnas folk som är bättre. För man måste jobba med det för att bli bäst. Eftersom jag inte tänker att bli så här musikartist. Ja. Så tror jag att det kommer alltid vara någon som är bättre. För man måste verkligen lägga i allt för att bli bäst.
Och det är inte ens säkert att man kommer bli bäst då. För att det finns jättemånga olika musiksorter. Och om man kan bara vara bäst på en musiksort. För antingen man måste typ inte sova för att bli bäst på allt. Alltså, så ung och så smart och sympatisk. Skulle du kunna hjälpa mig med en liten grej? Ja. Skulle du kunna säga till dem där hemma eller till mig? Över till dig, Jonas. Över till dig, Jonas. Vilken kille. Du behöver inte vara här. Vart är där? Jonas. Ja, tappa bort dem här. Ja, strunt i det där. Jag tänkte ta tillfället i akt och så här, verkligen tacka alla som har gjort det här möjligt. Vi kan rabbla på om corona, det har vi redan gjort tillräckligt utanför här. Men det här som händer just nu i Imagine, det är syftet att få unga musiker att få träffas och spela på en scen och få liksom jobba med gräsrotsnivåartister. Nu, det är så jäkla viktigt och jag tycker de som har gjort att det är möjligt trots coronan ska ha en stor fet applåd. Vi som är i rummet, kan inte vi applådera alla som gjort det här möjligt? Det är jättekoronan passat och de har planerat varenda minut, strukturerat. Det är sprit vad tusan överallt. Jag har spritat skosulorna till och med och baksidan av mina hålfotsinlägg. Så noggrant har det varit. Och allt för att de här ungdomarna ska få chansen att spela just för er ikväll. Jag känner att jag borde göra en hyllning till de här kidsen. För det är framtiden vi snackar om. Kan inte ni i chatten skriva vackra ord så kan inspirera mig till en dikt till våra fantastiska artister. Skriv vackra ord eller musikaliska ord så bjuder jag på en dikt dedikerad till kvällens artister. Om ni vill. Vi går vidare. Nästa akt är ett band. Eller band och band. Det är i alla fall en person i det här bandet. Och just nu så söker de fler personer. Fler bandmedlemmar. Men jag lämnar över till bandet Perpetual Motion. Sudden silence in the morning started my day without warning. My mouth has been drained of fluid. My mouth has been drained of fluid. Pissing out of my gully mouth and I am out of breath. Always anything but mud so dry. Crying from my tongue, you don't feel it good. Can't get out of bed, yeah, I'm stuck in my bed. I'm stuck in my bed, I'm stuck in my bed. Still I can't get up, stuck in my little bed. Stuck in bed, I'm stuck in my. Stuck in my bed.
gushing dead skin from my mouth, and I don't know what else to do but wait until my death day. And I'm stuck in my bed, stuck until I'm dead. Tackar, tackar. Jag är Leo Ekdahl från Perpetual Motion, som vi heter. Just nu är vi inte helt ett band, utan vi är mer Leo Ekdahl. Vi behöver hitta bandmedlemmar, basically. Den här låten heter Fall and I. Sleep, fall and I, our space is endless. Been stuck for ages on. For me, you're a broken tragedy, falling backwards into what once brought us home. Sometimes I wonder if drifting there, the mind has settled on a broken schedule. So I'm wondering again, all the times we mold the temples in the starry. For me, a broken tragedy, falling backwards into what once brought us. Staring at me, staring at you, I have a different approach.
Tack så hemskt mycket. Så, hur känns det, Leo? Det känns bra. Ja. Jag tror det fungerar. Det var lite så här text som... Ja, men text är min dåliga sida, så det är så här, det är lugnt. Ja, men då kommer jag tänka på, du gör ju väldigt avancerad musik. Ja, tekniskt. Ja, men jag, ja. För mig är det sjukt hur man kommer på så här. Blir texten då lite så sekundär? För mig skulle jag nog säga att texten är mer sekundär. Men den är inte så här, det är inte så att man bara kan skriva text som är, du vet, bla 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 text. Nej. Utan det ska ju åtminstone vara text som, oftast betyder ingenting för mig. Men, eller alltså, jag skriver inget som är så här, jag har det här i tanke. Men det är mest för att fånga en känsla, tror jag. Och hur kommer man på sån här skruvad musik? För mig är det skruvad i alla fall. Det är taktartsbyten och tonartsbyten. Ja, ja, men det är bara genom att lyssna på sån musik helt enkelt, tror jag. Ja. För det är det jag gör. Om man lyssnar på det blir det naturligt. Ja. Har du några stora förebilder inom? Ja, alltså jag skulle säga att mitt absolut favoritband är Cardiacs. Men de ska inte snacka något mer om. För de snackar jag om för mycket redan. Ja. Men precis nu på senaste har jag lyssnat mycket på Elo. Och jag lyssnar på... Ja, det har varit mycket så här, egentligen gammal pop, men med också de konstiga grejerna som man lägger ihop och så blir pop i konstig musik istället. Det är trevligt. Jag fick någon sån här feeling Queen möter System of a Down. Jag har inte lyssnat på någon av dem så mycket. Nej, mitt så här, ja, jag tycker om båda, men jag har inte lyssnat på dem så mycket. Mina mainstream-tips. Ja. Men du var ju med förra året. Ja. Har du gjort något annorlunda i år från förra året? Ja, det var ju annorlunda låter. På annorlunda låtar. Ja, det var det. Du har inte tänkt annorlunda. Nej, jag inte. Ska jag mest bara kört samma grej egentligen. Mm. Det med det. Jag kanske var lite mer proffsig. Helt men enkelt. Du sa att det här bandet är enmansband just nu. Ja. Söker ni medlemmar? Jag söker medlemmar. Ja. Vad är för kriterier som behöver uppfyllas? Bör man heta Leo? Man bör inte heta Leo. Men jag kan sno ett tips från förra året. Mm. Att man får inte vara nazist. Det är bra. Jag tycker inte om det. Inte om nazister. Då kanske jag kan söka i alla fall. Ja, exakt. Du ska få ta tre snabba här från mig. Mm. Jag kommer ge dig två alternativ så får du säga vad du föredrar. Jag föredrar. Gibson eller Fender? Jag är mer av en Fender-snubbe på grund av att Gibson har gjort ganska dåliga saker den senaste tiden. Okej. Okay. Städer eller stränder? Jag är ganska dålig på att sola, tycker inte om det så mycket. Så städer. Okay. Det finns gitarrbutiker där också. Ja, mer än på städer. Ja, exakt. Och sista då. Alvöron eller huggtänder? Alvöron kan man gömma lättare. Och jag får med ditt hår. Ja, exakt. Jag har lite svårare. Jag skulle inte vilja... Eller hur definierar huggtänder? Är det typ så här bara som vi redan har? Nej, riktiga jäklar liksom. Riktiga jäklar? Nej, jag tror jag tar alvöron. Okej. Okay. Då har vi lärt känna dig lite mer, Leo. Men går att söka tjänst hos dig, ja? Ja, det låter bra. Ja. Det låter bra. Ja, bra. Och nu är det tillbaks till mig ikväll. Tack Jonas från idag. Vi fick in lite ord här som clownig motion, applåder, ackordmelodi. Jag tänker ge en liten dikt till alla våra ungdomar idag. Jag kallar den för min typ av melodi. Applåderna har tystnat i konserthusets sal, men ni är här ändå och det var ju bra. Det spelas en annan melodi än jag tycker om. Jag tycker om er alla, jag vill se eran sång och sång efter sång. Jag vill höra er applådera. Ni sätter mitt hjärta i motion. Jag kanske är clownig och mina händer behöver lotion. På grund av all handsprit. Ja, ni vet hur det är. Men det är er i mitt hjärta jag håller kärt. Oh, tack. Nej, behöver inte applådera. Det är ingen fara. Hörrni, det är dags för kvällens sista akt. Va? Redan? Ja, det stämmer. Kvällens sista akt. Ja, håll i hatten. För nu blir det kvällens största ensemble. Med hela 1, 2, 3, 4 dragspel. Och... en kontrabas. Jag ger er Accordions Art.
Hej allihopa! Vi är en dragspelensemble som gillar att kalla oss Accordion Art. Accordion är det internationella och moderna namnet för dragspel. Vi alla har spelat tillsammans sedan vi var jättesmå. Och vi går på Västerås kulturskola för Irina Krushkova. Och nu så ska vi spela en stycke som heter Liber Tango. Liber betyder frihet på latin. Och tango är en frihetskänsla mellan en man och en kvinna. Och vi, ensemble, önskar er en glad Alla hjärtans dag imorgon. Och nu vill jag presentera oss som spelar i vår ensemble. Och det är Malte, Tanja, Chelsea på kontrabas, Gumru och jag, Edvard. Nu så ska vi stanna i de varma länderna i dessa kalla tider. Och vi ska spela vals Venezuela. Thank you.
Tack så mycket, jag blev lite tagen av er. Wow! Grej, härligt, hur känns det? Känns det bra? Lite konstigt kanske? Ja, det känns väldigt bra. Men accordions art, eller som accordion art? Ja, det är det. Ja. Brukar ni spela ofta tillsammans? En gång i veckan, ibland mer. Den här veckan har vi gått och övat hela veckan för att vi är så glada att få vara här. Och, ja. Det är första gången vi spelar här. I konserthuset? Allihopa. Ja. Ja, brukar ni gigga, har ni gjort många som konserter? Ja, vi brukar ha det ganska ofta. Ja, det känns världsvan alltså. Hur kommer det sig att ni blev ett gäng, en grupp? Jag vet inte, det var bara... Det är inte så många som spelar dragspel i Västerås. Jag tycker att fler borde göra det. För det är ett väldigt så här, coolt och häftigt instrument. Man kan så här, få en låt att låta som att det är en hel typ orkester som spelar det. För att man har två händer och då har man två händer att jobba med. Så här, och då, ja. Jag tycker fler borde spela det. Ja, jag tror vissa blir det. Jag tycker det ser coolt. Jag blir lite rädd av att det är så mycket knappar här på ena sidan. Den andra ser ut som ett piano. Malte, vad gör de andra knapparna på ett dragspel? Ja, vi har ackord och bas på vänster hand. Okay. Och sen så på höger hand så spelar man oftast melodi. Man kan också spela ackord där också. Okej. Okay. Vad var det som drog er till att spela dragspel? Det som min kompis sa här, det är så häftigt instrument. Man kan göra så mycket saker och det är ett väldigt personligt instrument. Man kan, liksom sitt eget instrument, som sitt eget barn kan man säga. Så man kan göra så mycket saker med det. Och man kan göra allt med det. Och det är så nära hjärtat, så det är fantastiskt. Så det är därför jag i alla fall började, och jag tror alla andra började också så. Ja, man känner kärlek för instrumenten. Döper man sitt instrument också? Nej. Och det var alltid vår lärare som spelade jättebra på dragspel. Och hon alltid, när man ser henne typ spela på en konsert så vill man lära sig att spela lika bra som hon. För man förstår hur häftigt man kan få det att låta, man lär sig det. Så det är typ det som driver en, att man typ kan alltid bli bättre på det. Ja, jag dras ju också, orvist där. Jag dras också till att börja spela, så ni är hur sjukt bra som helst. Tack så jättemycket, Accordions Art, att vi fick lyssna på er idag. Och nu, Jonas, nu är det över till dig igen. Det är slut nu. Vad fortsätter vi imorgon? Ja, men gud! Okej, jag har ingen hörsnäcka. Jag visste att det var imorgon. Försökte jag fejka det där. Hörrni, vi är tillbaka imorgon klockan 19.00. Och sen kommer liksom juryn sitta och filura och knepa och knåpa och bråka. Och det kommer bli svek och dramatik. Men det kommer vi tyvärr inte få se. Men däremot kommer vi se vad det ledde till. Deras beslut, så att säga. Det kommer ungefär 21.30. Men följ oss på Facebook och Instagram. Eller gå in på imaginesweden.se. Där hittar ni all information ni behöver. Jag ska säga tack för mig. Jag heter Jonas Örn och som sagt, man når mig bäst på Swish. Skriver upp mitt nummer sen i chatten. Vi vill också passa på att tacka alla arrangörer. Musik i Uppland, Västmanlandsmusiken, ABF, all teknik och alla tekniker. All personal som varit här idag. Juryn som har ett sjudundrans arbete framför sig. Alla ni som har kollat på den här streamen eller i efterhand. Och framförallt ett stort tack till alla grymma ungdomar. Det här hade inte gått utan er. Och imorgon är vi som sagt tillbaka 19.00. Vi ses då. Ciao.